Hjärtligt välkomna hit till Smedby IP för match i division 2 södra Svealand mellan Smedby och Värnamo. Vi hälsar gästande lag Värnamo välkomna hit, domare, funktionärer samt er publik som har hittat hit också. Vi presenterar följande laguppställningar och vi börjar med gästande lag. Värnamo, nummer 1, Rickard Larsson. Nummer 2, Alamir Al-Subai Havi. 3, Adam Janselius. 4, Niklas Rautalainen. 7, Simon Erik Eklöf. 8, Adrian Steffien. 9, Vedran Benka. 10, David Strömgren. 11, Niklas Norman. 17, Joakim Julin. 21, Mattias Kellokumpu. 25, Peter Engström. 5, Erik Wingren. Med 6, Sanjin Karic. 20, Anton Blomgren. Och nummer 14, Mattias Karjärlainen. Ledarteam i Värnboll, Bo Andersson, Daniel Flygman, Peter Tillqvist, Rickard Lund och Urban Pettersson. Smedys laguppställning, nummer 1, Kristoffer Hagsell. Nummer 3, Arkadi Malke. 4, Filip Johansson. 5, Danny Hansson. 8, Anton Bäckstedt. 9, Sander Jenga. 10, Fredrik Åström. 13, Tobias Hell. 14, Jasmin Ferasovic. 20, Ludvig Tiberg. 21, Thomas Lind. Ersättare, 24, Oskar Hårdtelin. 6, Martin Kolaj. 11, Martin Gustafsson. 12, Daniel Rand. 18, Hampus Näsrum. 19, Daniel Kjellstorp. Och 23, Benjamin Fianzade. Ledarteam i Smedby, Joakim Fransson, Johnny Håkansson, Jonas Tanser, Jonas Nordholm, Mats Olsson och Vedran Kodievic. Dessa är även dagens domarteam. Välkomna hit. Huvuddomare Håkan Gran Gustafsson från Jönköping. Assisterande Dilmon Thomas och från Norrköping samt Magnus Ölin, Linköping. Än en gång hjärtligt välkomna till Smedby AF. Och dagens matchbollar är skänkt av Tema Partner, Exiso och Swedbank. Matchvärd idag, rörproduktion, Sverige AB. Alldeles strax, dags för matchdag. Smedby Värnboll. Det är det.
Yeah.